är dagen. The big motherfucking day. Vi ska till Stockholm. Plus att det är Alla hjärtans dag. Och en rolig grej. Jag och Isak, vi hade vår första dejt på Alla hjärtans dag. Det var 6 år sedan. Och då frågade Isak om vi skulle vara med varann på Alla hjärtans dag och gå på bio på Alla hjärtans dag. Första gången är med varann, fatta pin. Typ träffa hans polare där, bara, ja, hallå. Så här, obvious first date. Det syntes på oss alltså, nervositeten. Sen blev vi ihop. Sen dumpade han med att få till Nya Zeeland. Men nu är vi ihop igen, som ni vet. Så vi kommer ju inte att fira någon liksom vanlig Alla hjärtans dag idag, utan vi åker till Stockholm, till Lises brorsa. Så vi kommer att bo hos han under tiden vi är där. Och jag sa ju i min förra video att vi liksom inte har någonting inplanerat. Och sen så efterfrågade jag även en frisör. Och vet ni vad? Jag har hittat en. Och det känns som att det måste vara meningen. För jag har ju frågat er nu så här tips på frisörer. För jag känner att jag vet inte själv liksom vart man borde vända sig liksom. Och gud, jag kan inte prata för att jag är så nervös. Eftersom många hemska hårhistorier är jag ju nu livrädd för att gå till frisören. Nästan så att jag hellre går till snippdoktorn än till frisören. Så har det känt på senaste tiden. Nej, men som sagt så har jag frågat er om tips. Jag tänkte som inte blir som förra gången när jag inte gjorde en så bra research. Ja, så den här gången har jag gjort research. Och det var många som hade tipsat om Emily på Dazzling Beauty, alltså i Stockholm. Så jag ska alltså till henne imorgon, torsdag 17:15. Och det kändes som att hon var så här fullbokad i veckor framöver. Men hade då en tid imorgon 17:15. Så känns inte det som att det är meningen. Jag tror det. Jag har ju sagt att jag tror att min olycka har börjat vända sig. Fast det visade sig allt annat på morgonen som vanligt. Det är liksom så här, det är kanske därför jag alltid är sur. För det händer alltid jobbiga olyckor på morgonen. Som gör mig arg. Jag hade ju busat men nu skulle duscha. Och sen är man ju så himla torr på vintern. Och då är det ju bra att ha en olja på kroppen. Och jag som haft så här kokosolja, mandelolja, funkar superbra. Men nu hade jag inget sånt. Så jag tänkte jag ta olivoljan från köket. Och jag vet inte om den är bra. Men jag tänkte olja som olja liksom. Det luktade ju satan om min egen kropp. Men ja, det var en annan historia. Sen råkade jag välta ut olivoljan. Så det var olivolja över hela golvet. Jag vet inte vad som hände, men det där fastnade ju typ under min fot. Och det har varit olja och halkigt i hela lägenheten. Och inte nog med det. Så upptäckte jag, alltså ni vet att jag alltid snackar om Tarte concealern. Och det här för första gången ni tänkte jag att nu ska vi ut i god tid. Jag ska beställa hem så att jag har 2 stycken på lager när den väl tar slut. Ding! Superbra, Sandris! Och sen när det där kommer hem, då har inte jag öppnat alltså det slog mig en tanke så här, tänk om jag har beställt fel färg. Men då tänkte jag sen, nej men såklart jag inte har. Och så har jag hett min låda. Sen idag när jag skulle ta fram den, då ser jag att jag har beställt en helt fel färg. Alltså den är alldeles för mörk. Det kommer inte vara som en concealer för mig. Så började liksom morgonen. Sen har jag bara stressat omkring liksom. Städat. För jag är tvungen att torka golven på grund av olivincidenten. Och sen vill man komma hem till någon himla stök i stök. Så jag har liksom städat vad jag mer gjort. Jag gick på stan för att jag skulle kolla om de hade NYX Foundation i lager. Men det hade såklart inte. Sen hade jag kollat fel när planet går. Alltså det har aldrig hänt mig förut. Hur kunde jag vara så planerad? Jag hade kollat fel med 15 minuter. Men ändå, det kan vara 15 minuter som gör att man missar det. Så det var Isaks mamma som bara, men det går ju 19:25. Jag hade sagt 19:40 och herregud. Jag ska snart gå in och duscha och raka mig. Varför vill du berätta det för mina följare, Isak, aka dumpar Nya Zeeland, Gile? Hur kände du inför Stockholmstippen? Du är lite flygrädd, vi kanske startar. Du måste lägga på ett kol, Isak, om 1,5 timme ska vi fara. Idag var typ första gången jag kände att håret var inte så fruktansvärt. Ja, men så ikväll när vi kom fram, då måste jag ju ta ur det här året. Men det är nästan så att jag inte längre vet vad jag vill med mitt eget hår. Hur ska jag se ut? Varning för hårsnack, eftersom jag är det som hatar när jag pratar om mitt hår. Men alltså jag måste säga att håret ser bättre ut i viewfinden än vad det gör IRL. Det ser mycket kallare ut i viewfinden än vad det gör då IRL. Jag har ju alltid velat ha bajalage. Och nu har jag pure utväxten, ni vet, som jag alltid har velat springa ifrån liksom. Men vi var ju tvungna att göra så efter jag fick de här orangea slingorna. Men så imorgon då ska vi färga och sätta in nya extensions. För som sagt, nu ser det inte så tunt ut just idag för att jag typ överöst med, vad heter, salt spray. Ja, så rent längdmässigt, vad tror ni då? Jag säger så här, kanske till tissarna. Jag är ju lite rädd att jag aldrig någonsin kommer bli nöjd. Men min lugg har verkligen växt långt. Det var ju inte länge sedan den var typ hit.
Okej, nog tjatat om hår för den här gången. Ni får följa med imorgon när jag ska dit. 17.15, det var en bra tid. Och det var typ vid Sture P, om jag förstod det rätt. Vet du vart min necessär är? Har du en necessär? Har jag. Okej, så nu är klockan 16:30, så en och en halv timme ska vi dra. Men just ja, det är ju Valentine's Day. Så imorgon när Fanny hämtar hundarna så kommer hon med en present, lillsnippan. Så jag kan visa vad jag fick. Först och främst en fin påse. Det står här kram. Och då fick jag först, alltså oh my god, den mjukaste mjukisdressen hittills. Regnbågetema. Och det här kändes också som ett passande quote till mig. Never stop dreaming about nice hair, tänker jag då. Och så är det en matchande byxa i samma regnbågstema. Och jag vill ha på mig den här nu, tänk ha det här på flygplanet. Så himla mysigt. Men ja, jag har nog packat väskan som det är. Så jag kan tyvärr inte ta med mig regnbågstema. Det får stanna här tills jag kommer hem. Och så den nya Escada-parfymen, alltså OMG Fanny. Och den här luktar väldigt fräsch men ändå söt. Perfekt blandning mellan fräsch och söt skulle jag säga. Ja, jättegott! Förpackningen var väldigt mycket Valentine. Det här är säkert många som köper. Men killarna inte vet vad de ska köpa till brudarna. De bara, om jag tar någon här. Sen hade jag tyvärr inte köpt något till Fanny. Nej men jag tänkte att det är roligare att köpa någonting i Stockholm. Eller hur? Okej, nu känns det som att jag har babblat i 2,1 timmar. Dags att packa det sista och börja be sig mot huvudstaden. Häng med på vår resa. Okej, packade och klara. Alltså gud, vi kan inte shoppa någonting, Isak. Det är ju smockat i väskorna. Åh oh, nej. Men vi är stofflor, de kommer inte med tillbaka. Ja, okej, då kan vi köpa ett plagg. Först hade vi bara bokat handbagage åt Isak, men sen insåg vi att nej, det var tur att vi la till en till väska. Så nu ska vi dra igen väskorna och sen bege oss. Rakhyvel, har vi tagit det? Va? Nej. Nej, jag har typ inte, eller jag tror att vi har det. Vi har inget vill möta oss på TC. Bra. Kamera är med, laddare, allt det här fasiken med. Då far vi mot airport. Strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning, could have slept here for days. Nu är vi i gaten, vi klarade säkerhetskontrollen utan problem. Vi står och shoppar goodies, festis center. Och vi är i god tid, vad är klockan? Jag är skittrött. Fan, den är bara kvart i, kvart i sju. Det här fick jag i Alla Hjärtans Dag present av Isse. Skål! I felt your heartbeat, felt your mouth real. But it's not real. We were close to see the sun. But clouds got in our way. And so... hos VG och jag känner så här, vi stannar här för alltid. Så här gammaldags lägenhet med högt i tak mitt i centrala Stockholm. Det är ju drömmen. Ja, som ni kanske ser nu. Jag har här en stund och liksom packar upp väskan och jag har tagit ut frisyren. Åh gud, vilken flädrandes look. Så nu ska jag alltså tvätta håret så jag inte har massa produkter i det när jag ska fixar imorgon. Sen typ sova, klockan är ganska mycket. Alltså mitt hår som hade börjat bli bra, men det är inte så bra längre. Och här har jag börjat placka upp. Tar ni också med alla era hudvårdsprodukter? För jag känner inte fan, vågar jag lämna något hemma? Det här är i alla fall toan. Dusch. Handfat. Jag tänker att jag ska ställa upp lite där. Okej. Okay. I see you smiling from miles away. You're the girl who makes me feel this way. The way you're shining on a rainy day. Make the world a little better place. Hej och god morgon.
Ser ni, solen skiner så vackert för oss alla, för mig och min frisör. För nu ska jag tänka att den här gången blir det positiv thinking som gäller för mig. Oj, vad fan är det här? Det är någonting klet. Jag har satt upp den nu i en extremt liten tofs här. Vet inte vad jag ska göra med det liksom. I alla fall, igår efter jag hade duschat var klockan skitmycket, så det var egentligen bara att gå och lägga sig. Och idag är det torsdag. Solen skiner. Jag ska som sagt vara hos frisör Emily 17:15. Så fram tills det så ville jag gå på stan. Och sen tänkte jag att vi skulle fara och hämta datorn där. Men nu börjar jag fundera. Jag har ju inte råd att casha den, utan jag tänkte ju ta den på delbetalning. Men då står det att man måste ha en fast tjänst, och det har jag ju inte jag. Så jag kanske aldrig får en dator. Jag har gett upp. För i sådana fall hade jag ju tänkt göra det innan frisören. Det är ju förmodligen stängt när jag är klar där. Så nu tänkte jag snippa ner helt enkelt på stan. Och Vege bor väldigt centralt nu för tiden. Jäkligt skönt. Så man kan gå in till stan. Men vi går ut på stan. Jag kanske inte kan shoppa så mycket eftersom jag ett ska fixa håret. Två, datorn där då. Ja, det är inte så mycket pengar kvar då. Oh. Ah, ja. Häng med. Since we hung out, party every weekend out and about. Then we had no cash, we had no doubt. Staying up all night and playing music loud. I look back, these were the days. We were in a happy, happy place. And all the years since we hung out, you took off and left this town. Suddenly you're here. An eternity since we were together. I believe you're here. And I'm falling in love again. Där, nu har vi ätit en lunch som enligt mig får inte säkert betyg. Och nu har även Isse joinat gänget. Jag får ju nämligen utan han i morse, som ni kanske märkte, för han var lite morgonsur. Men det var inte därför. Du sa stanna pojke, karriären. Och nu har jag alltså bokat den där datorn, faktiskt. Så nu ska vi åka och hämta den i Sickla, heter det så. Men ubra vi direkt här då? Ja, vi tänker ubra direkt härifrån. Och åka till Sickla och hämta en dator till Sandis. Fy fan. Jag kan inte ens tänka tanken att ha en bärbar dator som man inte måste... Alltså, min bärbara dator kan jag ha. Jag måste ju ha i sladden konstant. Den har ingen batteritid, alltså noll. Den blir överhettad hela tiden. Jag kan knappt gå in på internet för att det laggar så mycket. Så jag kan inte ens tänka mig en dator man kan redigera. Det är så stort. Det är så fantastiskt. Så jag ska gå på toa och sen... Hej, nu äter Isse mellanmål. Och vi har bara hämtat en dator. Jag har en dator, jag kan inte förstå det själv. Så jag längtar tills vi ska tillbaka till VG. Det gör det bästa. Men nu är det cirka en halvtimme kvar tills jag ska till frisören. Och vi är alltså på Birger Jarlsgatan redan. Så det är bara en minut här från Finns Burger. Så vi är perfekt nära. Så är det absolut redo att komma i tid. Och jag har inte min hund varit nervös idag. Jag har varit full rulle och jag tror det är det bästa. För det är när jag är lite nervös och känner orostankar. Det är nog inte bra. Så nu kanske livet förändras för Sandis. På tummarna för mig. Eller jag ska aldrig mer säga så. Jag gör då inte det. Det är dåligt att gå på det. Så. Sietesalon. Som jag brukar säga. Always gonna be who could ever guess you would move to Hollywood, become the best. Want to be a queen on the silver screen, probably the cutest girl I ever seen. I look back, these were the days we were in a happy, happy place. And all the years since we hung out, you took off and left this town. Oh baby, you're the same girl as you used to be. Love the way your eyes shine bright in me. You're the very same girl, look at that smile. Though I haven't seen you for a while. Got the fortune and the fame. Everyone around you knows your name. Always gonna be. Always gonna be. Same old girl to me. Hey. Be the same old girl to me. Me. Dim the lights and move up close. I guess that's how a story goes. I never thought I'd get the chance. Kiss your lips and slowly dance. Your hands are wrapped around my neck. And I know it's not an act.
We're sharing all the memories, and I know they're bad. Oh, baby, you're the same girl as you used to be. Hey, you're the one that I shared in me. You're the very same girl. Look at that smile. Oh, I haven't seen you for a while. Wow! Det här, alltså att det aldrig kan gå åt helvete. Mm. Det är fantastiskt. Alltså den är så mild, mm, så den kan liksom inte slå i... Vi hade ju gillat. Nej. Den blir perfect every time. Ja. Åh, oh, shit. Man ser skillnaden där, ja, fast det är blött. Precis. Jag ska fan alltså. Se väl lite mer. Nu är det alltså dagen efter, för jag tänkte att jag ville filma i dagsljus. Men alltså, att det här var slutet på hårförbannelsen. Tack vare Emily. Färgen känns så himla fin. Och det har gjort är alltså lagt mörkare toning för att få som lite kontrast och för att slippa liksom, ni vet, den här utväxten. Och som man ser från sidan, det är som bara en väldigt mjuk övergång. Och sen ett kallt hår, inte för grått, inte för gult, inte för vitt. Ja, jag tror aldrig jag var så här fin i håret någonsin. Och sen att det för första gången kan gå ut ur en frisör och känna känslan att mitt hår passar in med löshåret. Det har ju aldrig hänt mig förut, utan jag har levt med gula hår genom alla tider. Emily på Dazzling Beauty. Hon är en fucking magiker. Alltså, som sagt, jag har aldrig haft så här fint hår. Så det är verkligen wreck of my fucking nation. Som sagt, det var ju många av er som har tipsat om henne. Så jag kände mig fan... Alltså, igår kände jag mig aldrig nervös. Jag kände direkt jag såg människan. Det här kommer att gå bra. Jag är i trygga händer. Och så att jag har så mycket hår. Alltså, det är en av de kraven jag alltid har när jag ska sätta i extensions. Men till exempel, det är inte så ofta man får det. Men det här är liksom perfekt med hårsvall. Och sen, alltså, kvaliteten på det här. Jag har aldrig känt på något liknande. Ni vet att förra gången så sa jag... Typ, men det här håret känns väldigt lent och bla bla. Typ rekommendera typ det. Men jag tar ju tillbaka allt. Eftersom att jag upptäckte ju efter tidens gång att det rasade ju bara hårstrån. Så jag blev tunnhårigare och tunnhårigare för every fucking day. Så jag vågar ju inte ropa hej innan jag är över ån liksom. Men first impression kan jag verkligen säga att det känns fantastiskt. Och grejen med det här håret, att det är från Italien. Så det är som första gången jag på riktigt har ett europeiskt hår. Eller tillhör Italien Europa, Isak. First impression, I freaking love it. Och jag älskar det här med mörk botten. Jag känner mig först lite som rädd när man sätter i en mörk toning. Eftersom förra gången gick det ju käpprätt åt helvete. Men ja, jag älskade det här. Ögonen poppar ur och man kommer fram. Ja, så jag vet inte, jag kan inte tipsa om Emily nog. Hon är en underbar själ, hela hon. Och ja, jag är så lycklig att jag kan pusta ut. Jag känner typ igår, jag var typ nära att gråta. Kan jag egentligen pusta ut för mitt fucking hårproblem? Jag vet inte hur mycket som kommer med på videon. Men det här, hårmossen. Alltså jag blev totalt... Det här är fucking magic. Det är alltså en silvermoss som man helst har i vått hår, typ efter duschen, ni vet. Och grejen är att det kan aldrig gå åt helvete med det här. Håret som vi satt i var ju som lite gult, men det tog bort det direkt. Och det går inte att slå över. Man är alltid på den säkra sidan. Det är dessutom liksom vårdande. Det luktar hur gott som helst. Alltså, så därför jag var ju tvungen att köpa en sån här. Det kostade typ 169 kronor. Och alltså, det är ju verkligen en recommendation. Det var ju något mer som verkligen var så jävla bra. Vad var det? Just det är värmeskyddande också. Ja, men just det att det inte kan gå åt helvete. Det är ju fasiken det bästa att ta bort gula grejer direkt. Jag frågade om det här typ om det finns någon annanstans. Men hon visste som ingen annan som har det här märket Milkshake. Som säljer ju i butiken på Birger Jarlsgatan. Annars, ni kan ju prova googla liksom. Och nu är ju så här håret väldigt nytt. Ni som vet, ni vet. Det är så svårt att få något att ha att göra med. Utan allt brukar som bli bättre med en första dusch. Men ändå att det känns så här bra
första gången. Jag brukar ju vantrivas, jag brukar ju hålla mig inne i 48 timmar för jag brukar ha kallt hår och sen gult röshår. Men det är första gången jag känner, kan komma ut till frisören och gå för fan direkt på spybar och bara hallå, jag är här. Oj, jag brukar få en sån röst när jag är på spybar för jag blir så nervös där. Ja, så det var helt enkelt fullt upp igår. Det var kanske inte så mycket filmat under dagen för vi åkte och köpte en dator där, som nu har jag en dator och jag har år, förstår ni? Det var den bästa dagen i livet. Vilket datum var det? Jag måste skriva upp. Jag ska alltid glömma. Nej, jag ska alltid komma ihåg 16 februari 2018. Emily ska jag tatuera in. Nej, men det kanske hon tror att vi är ihop och det kanske hon blir obekväm. Nej, men verkligen. Dazzling beauty. Det är mitt tips från mitt hjärta och min olika själar. Tack för allt. Vars var jag? Ja, igår vi hämtade datorn, alltså som sagt det var inte så mycket filmat, men det var ändå full rulle. Och jag tänkte faktiskt det då, att när vi kom hem typ klockan 9 på kvällen bara, gud, alltså man kände inte ens att jag hade typ hunnit bli trött. Även fast jag hade sovit väldigt lite timmar så var jag som ändå inte så trött. Och så jag har kommit på att tröttheten jag har känt, sjukdomarna jag har känt, det beror ju på en enda sak. Norrland, det tar koll på oss alla. Här nere är det en annan puls, man får som, ja men pigg energi av att bara vara här. Eller hur? Så tänk om det vore så enkelt. Slippa alla problem, bara flytta hit. Men först måste man ju vinna den där miljonerna. Det är det som det sitter just nu. Så nu tänkte jag ju typ avsluta den här vloggen. Jag vet inte hur mycket jag filmar, det blir svårt. Jag måste installera Final Cut på min dator innan jag kan börja redigera. Men så det här kanske blir lite kortare vloggar, men det kanske då kommer lite fler. Fattar ni? Är ni med? Det här blir som Stockholm part 1. Motherfuckers. Så vi hörs i nästa video då. Tjingeling från oss. Ta en macka. Okay. When the time is right and I'm not alone, I will conquer this.